Stanna upp-fasen är viktig för att man ska få fokus och riktning i sitt arbete och se vad är det egentligen som är viktigt utifrån användaren. Och det man tar med sig från föregående fas är ju ett antal fokusområden man har tagit fram. Nu gäller det att välja och prioritera, se vilken av de här fokusområden ska man gå vidare med och arbeta med och testa vidare med användare för att ta fram en riktigt bra lösning. Ja, när man kommer hit så känner man väl att det är lite övermäktigt i projektet. Att man har hittat jättemycket när man varit ute och pratat med användarna och känner att det är jättemycket förändring vi skulle kunna göra. Så nu har man ju ändå de här fokusområdena, men det gäller att välja ut och prioritera vilka fokusområden är det vi ska arbeta vidare med. Och här gäller det också att frågasätta sin utmaning som man hade från början. Alltså den utmaningen, är den rätt om vi tittar på det vi har lärt oss om våra användare, eller måste vi omformulera? Vi har tagit fram några metodmallar. Dels för att man ska kunna värdera sina fokusområden utifrån vad skapar kundvärde och vad skapar värde för vår organisation. Men också mallar för att ifrågasätta, alltså den här utmaningen som vi vill arbeta vidare med, är det verkligen rätt fokus, eller ska vi på något sätt omformulera den så att det passar det vi har upptäckt hos användaren bättre. Vi kollar också på hinder, alltså vad är det för hinder som gör att vi inte har gjort det här redan. Vi ser att någonting skulle vara väldigt bra för användaren, så måste vi ifrågasätta också vår organisation. Varför gör vi inte det här redan? Vad är det som har hindrat oss hittills? Och ta fram idéer för att, vad skulle vi kunna göra då för att överbrygga de här hindren?